Hej och välkomna till Filmsnack, och idag ska vi prata om den nya Jönssonligan-filmen. Vad heter den? Den heter Sop för Jönssonligan, heter inte det? Ja, det var det, va? Jag har redan glömt vad det var. Väldigt så generiskt. Ja. Skulle lika gärna ha kommit, kunna ha kommit 82 liksom. Den handlar ju då om Jönssonligan, men det är ju inte den här klassiska Jönssonligan, utan det är ju en bestående av Anders eller Måns, kommer du ihåg vem det är av dem? Det är Anders, är det. Anders, precis. Anders och Anders och Måns. Henrik Dorsin. David Sundin. Hedda Stiernstedt. Ja, ja, ja. Hon som är med i den här Vår tid är nu, eller? Exakt. Hon är tydligen med i Portkod också. Ja, jo. Det är hon som spelar Eve. Hon är bloggaren Eve. Det är ju då någon slags modern take på Jönssonligan. Men den är ju betydligt mer trogen originalet än den andra som kom för något år sedan, som var mer en heistfilm. Ja, för den som kom innan var ju mer, alltså, en thriller typ, som de bara kallade för Jönssonligan. Den filmen hade ändå varit mer okej okay om de bara inte kallat det för det, för att, vad ska man säga, det var ju inte Jönssonligan alls, så det var riktigt missvisande att kalla det för det liksom. Henrik Dorsin, a.k.a. Sickan, kommer ut från finkan, han åker in i finkan i prologen typ. Sen så kommer han ut igen och så har han en ny kupp. Men alla de andra har gått vidare i livet och vill inte vara med på kuppen. Vilket väl har hänt i en gammal Jönssonligan-film också. Till och med ett par, tror jag, att någon gång är det bara Vanheden och någon bara Harry typ. Men här är det allihopa. Men sen så får han såklart med dem på att göra kuppen ändå. Och det är då att de ska stjäla en ädelsten som suttit i, eller som skulle suttit i Finlands kungakrona. Och samtidigt finns det då en annan del av storyn som handlar om att filmens skurkar ska försöka ersätta Finlands president med en kung. Och de vill också åt den här kronan. De är ju typ motsvarande Wallenberg då liksom. Att det är ju klassikern att han försöker på samma mål från ett annat håll. Hans mål är ju i slutändan att deras företag ska gå bra i Finland. Och att det var liksom att det inte är en monarki som stod i vägen för det typ. På något sätt. Ja, det var lite weird alltså. Det är ju typ att han är polare med alla kungligheterna, men inte presidenten, för han byts ut hela tiden ju. Vad fan. Nu sätter vi in en kung istället. Konstigt att Henrik Dorsin spelar Sickan och inte en Wallenberg. De gjorde ju en grej med Grotesco. Dokument Wallenberg. Det är ju såhär scener från Jönssonligan när han spelar Wallenberg, fast byter ut lite. Han gör det perfekt. Alltså han är helt klockren. Möt bankir Wallenberg som ni aldrig sett honom förut. Skriv nu! Och så är inte ens Wallenberg med. Det är typ den bästa karaktären. De har ju försökt sätta in en så här kunga-aspirant som ska liksom ta över och bli monarken i Finland. Och han har blivit jättepopulär för att han typ, vad var det, steppa i tv eller någonting. Och att det funkar väl bara så jävla dumt. Typ så här, wow, nu är 48% av befolkningen med på att han ska bli kung. Man bara så här, okay. Efter det liksom. Byta att de ska råna. Alltså visst, de la mycket effort i det och så. Men det funkar aldrig riktigt, hela Finlands grej. Det blev som... Men det kändes som en grotesk sketch som var alldeles för utdragen. Det hade funkat som en sketch, men det hade funkat här. Och det är också många av de gamla filmerna. Där är det ju, ja men typ, det är någon film på 80-talet där allting handlar om mikrochip. Och det var ju väldigt i tiden. Och det är ju kul att se nu också hur man pratar om sånt. Och typ, ja, de har gjort det på ett kul sätt liksom. Att det är försvarshemligheter på ett mikrochip. Och de kör det i sådana här bepansrade bilar. Och så ska vi råna den lilla chipen. Nej, det här, du vet. Det är om framtida Jönssonligan-filmskapare vill ha ett tips. Så säger jag att en kanonsetting för Jönssonligan-film. Det är Nobelfesten. Jag bara kastar ut den där alltså. Det är faktiskt en väldigt bra idé. Take notes. Jag såg denna på nyårsafton. Så spenderar jag mitt nyår. Och jag känner, och nu är det är typ väldigt två veckor. Nej, det är snart en månad alltså. Ja, det är jag känner att jag har ändå glömt rätt mycket nu när vi snackar om det alltså. Jag såg den i förrgår och jag har redan glömt en del. Ja, de har ju försökt göra mycket blinkningar till de gamla. Alltså det är vissa sådana saker som sker i de gamla. Det här med misslyckade kuppen i början och lalala. Det är många så här repliker och så också som de har typ, jag har en plan och lysande cykeln och typ så här. De har liksom slängt in dem ändå liksom. Alltså det är ju en bra tanke, det måste man ju typ göra. Men det känns ändå som att det är typ missad potential där. Att de har ändå inte fått till riktigt liksom, känslan i det. Nej, verkligen inte. De gör det lite som att det är ett skämt att de gör det. Ja, exakt. De bara exakt. Borde köra det mer straight. Att bara göra det. Ja, exakt. Ficklampan. Ja, du vill ju ha den. Ja, den. Lysande cykeln. Och det känns inte heller som att den dynamiken som fanns mellan karaktärerna i de
gamla filmerna, det är ju verkligen icke-existerande här. De träffas ju knappt i filmen. Alltså typ så här, de hänger ju knappt tillsammans i filmen liksom. De är ifrån varandra större delen av den. Alltså... Men det känns ju typ som att de insåg att fan, David Sundin och Ankan, de är inte så bra skådisar. Oj, ja. Det kanske var så. Och sen det är ju någon story också med Vanheden där med hans föräldrar och att han är mjäkig. Ja, det passar inte alls. Alltså, nej. Det är väl typ så här motsatt verkligen hur karaktären har varit innan också. Ja, och det är ju någon film där han jobbar på en så här radio-tv-butik. Och det gör de med callback då till att familjen driver en sån nu. Men det är ändå så här konstigt typ. Och det, nej, det passar verkligen inte. Och det är inte så att man måste göra det, försöka efterlikna och få det exakt som gamla filmerna. För det fattar man ju också att det går inte. Och då blir det bara en dålig kopia typ. Så det är ändå... Kan uppskatta att man har lite egna idéer då och försöka göra något nytt av det. Men det känns ändå som att man måste vara lite mer true till karaktären. Istället kanske jobba med att sätta den i nutid och vad händer då och liksom. Harry, hade han personligt överhuvudtaget? I den här filmen, verkligen noll kände jag i alla fall. Han var lite stressad med sina, de här barnen då typ. Ja, det var ungefär det. Han kunde lika gärna inte varit där. Nej, alltså, verkligen. Ja. För att då hade ju liksom Doris hade ju lite mer... Hade lite livsglädje liksom. Då ja. Verkligen. Ja, det var ju typ hon och Henrik Dorsin som var lite... De brydde sig. Känns så. Mm. Ja. Och vi ska inte glömma mannen som inte ens är med på någon affisch eller någonting. Men just som det. Är en liten stjärna. Reine Brynolfsson alltså. Mm. Ja, jag tyckte ändå han gjorde en bra insats i filmen. Ja, typ så här. Filmen höjde sig där i den delen. Ja, men det var lite kort, typ som en kort avstickare när Sickan skulle göra en kupp då tillsammans med Reine Brynolfssons karaktär. Och jag tyckte det var en av de bättre bitarna av filmen. Ja, typ ja, de skulle bryta sig in på någon så här, vet du det? Ålderdomshem typ. Ålderdomshem, precis. Det var liksom en av de bättre bitarna i filmen. Och sen när hans karaktär försvann så var det bara nu är det kast inte. Men det var nu bara man märkte typ att båda de duktiga skådisar och att de hade någon slags liksom connection eller vad man ska säga så här, dynamik. Mm. Så det syntes tydligt liksom. Och då märkte man det är det här som fattas i resten av filmen. Ja, precis. En av de konstiga scenerna var den här jävla banandagen eller vad fan var det? Att alla barnen i kvarteret skulle träffas på någon sån temadag där alla skulle klutsa till frukter. Det var så jävla konstigt. Och vad fyllde det för syfte i storyn typ? Nej, inte mycket. Det var väl typ bara kostymörerna och sånt var taggade på. Ja. Och jävla mycket jobb med att fixa det. Men ja, eller hur? Köpte in 5 sådana cowboyhattar och plast för 10 spänn stycket. Ja, precis. Det var ju någonting om att Harry och Doris, deras barn, de skulle flytta ifrån det här fallfärdiga huset där de bodde från början liksom. Ja, de bor ju i någon jävla sån skrivmaskinsfabrik typ. Så de flyttar till någonstans på söder typ. Och så är det något skämt om att alltså om alla hipsters på söder. Det är ja, det som är hela poängen med liksom. Plus att de då liksom ska inse att nej, det här är inte vi alltså. Vi borde hänga med Sickan. Det gjordes ju någon sån serie om söder typ 2013 när man hade de skämten. Och nu känns det ju, ja visst det bor konstiga hipsters på söder men jag vet inte. Det känns lite gjort typ och lite slappt. Men det är väl lite så, gå hem i stugorna humor som siktar på typ. Ja men det, är väl, det ska ju vara så bred humor som möjligt. Det tänker man ändå när det ska vara Jönssonligan och så här, och juldagen, alla ska gå ut och titta eller så här, ska kolla på det liksom. Nej, jag vet inte, ja, kluven till det var stark ju, bit det av storyn. Nej, exakt. Jag tyckte ändå, det var en av de mindre dåliga bitarna. Eller vissa skämt i det. Men själva scenen i sig kunde man strukit. Eller gjort om. Ja. Typ. Ja. Ja, det känns som det måste hända mycket mer för att det ska vara värt det. Det borde ha varit en del av en plan någonstans. Typ. Ja, exakt. Eller att de andra dyker upp där. Och... Det känns ändå som att de involverade är ju personer som kan göra bra saker. Typ där Henrik Dorsin har gjort mycket bra ändå. Men sen tänker man att Henrik Dorsin låg ju också bakom Åsa Nisse-remaken. Och då bara klickar allting på något sätt. Det är lite samma vibe alltså. Det är lite det samma är typ sant, av problem. För det är också typ det här med att det är så många typ i humoreliten och så med, eller alltså framgångsrika människor som kan inte skådisar egentligen. Alltså folk har ju inte riktigt vågat kritisera denna. Det finns ju knappt någon negativ recension fast den är jättelåg på IMDb och sånt. Den var ju Guldberg nominerad också. Jag tror inte den vann en ändå för bästa kostym eller någonting. Oj, ja, branschen är ju korrupt. Ja, det måste den vara alltså. Men sen å andra sidan, det har inte släppt så många filmer, svenska filmer nu i år faktiskt. Inte lika många som det brukar. Med tanke på The Big C. Tydligen så har den ju fått, vad var det, 1,7 miljoner visningar ändå. 1,7, ja.
Det är fan sjukt. Mycket mer än jag skulle fått om den släpptes på bio. Ja, antagligen. Det är ju smart att göra en ny version liksom. Det är ju bra mjölkningssätt. Precis. Och det, alltså så, det var ur mjölkningsperspektiv så gjorde de väl typ allt rätt. Alltså att de hade de här namnen, de hade lite barnens favoriter. Han Anders hade ju det här djurprogrammet som var skitmycket tittare. Och sen David Sundin har ju synts och hörts överallt typ. Så det är ju väldigt så kloka namn att välja. Jo, ju definitivt. Men inte kanske ur skådespelarsyfte. Eller nej, så här. Så men det känns som de har tänkt mycket mer på liksom, att det här ska vara en produkt än att det ska vara en bra film. Liksom. Manuset känns verkligen som det har kommit i andra hand. Liksom. Det känns som att vi bockar av de här grejerna på listan. Exakt. Jag ska vara med i en, det här kritiserade folk med den förra Jönssonligan-filmen. Nu gör vi det bättre här genom att bara nämna att det finns typ. För det som många inte gillar med den andra remaken av Jönssonligan var ju just att... Att det inte var en Jönssonligan-film. Ja, men precis, att de gick ifrån Jönssonligan, att det var ju inte det liksom. De kanske tänkte att det räcker med, det är en väldigt låg bar och över nu, att det ska bara vara var Jönssonligan, så kanske det är bättre än den förra som gjordes i alla fall. Var den det dock? Var den bättre? Det vet jag inte om den var, men jag tror att i folks ögon så kan det nog se bättre ut eftersom att den inte är så annorlunda från den riktiga Jönssonligan som den förra var. Man kan ändå alltså, uppskatta ansatsen typ. Men det blir inte bra. Alltså, nej. Det blir det inte. En grej jag tänkte på var att många som är med i de gamla filmerna. Det finns ju några som lever fortfarande va? Det är vad de också gjort. Alltså oavsett om man tänker produkt eller film. Fan vad de borde slängt in Ulf Brunnberg i någon jävla roll. Han kunde ju varit Vanhedens pappa eller någonting så här. Ja, så har han fått en mesig son eller någonting. Alltså, exakt. Det var det jag också reagerade lite på. För att i början, den här typ, första texten som kommer upp. Är typ såhär bara, ja den här filmen är till. Och så nämner de liksom namnet på dem som var med. Alltså typ såhär, Gösta Ekman och så här. Men där nämner de ju även Ulf Brunnberg och Björn Gustafsson. Alltså typ såhär, de är lever fortfarande. Det liksom var skrivet som att bara, rest in peace typ. Man bara, nej, de är inte döda. Nej, gud. Så det var jättekonstigt. Ulf Brunnberg är väl lite cancelled i vissa kretsar tror jag. Kanske, ja. Han har tittat och svingat med, vad var det, båtfylleri och sånt. Han var det är bara in character. Ja, och det känns det... också, han är ju Vanheden på riktigt liksom. Ja, han har bara kunnat komma in och spela sig själv liksom. Ja, exakt. Ja. Ja, hade det hänt i filmen? Att han var pappan och körde båt full. Det hade varit skitkul liksom. Ja, för det gjorde de även i den här alltså, nya Bert-filmen. Då har de med alltså, han Klimpen, den gamla Klimpen, spelar Klimpens pappa nu. Då gör de verkligen den och det funkar ändå väldigt bra. Alltså särskilt som familjefilmer och sånt. Det är ju fan kul humor liksom. Ja. Det är inget konstigt med det. Det var inte så att man bara tänkte att ah, det här hade varit kul när jag var liten. Utan det var liksom bara genuint kul nu liksom. Hur de la upp det. Typ att de så här tillsammans liksom piratade filmer på Pirate Bay och sånt. Mm-hmm. Ja. Där har de ju hållit sig sann till karaktären som de hade innan också. Att Klimpens pappa nu är ju liksom så som Klimpen var i de gamla, den här gamla serien liksom. Det är ju kanon liksom. Jag tyckte ändå att prologen, eller den här första kuppen som misslyckas, tyckte ändå var helt okej. Okay. Jo, men det kändes som någonting som skulle platsa i en Jönssonligan-film liksom. Alltså efter det, ända fram till typ den sista kuppen. Så var det verkligen bara att man zonade ut helt och hållet. En grej som de gör i alla filmer typ, som de gjorde där i början, är det här med att de ska göra ett rån då. De har någon typ av attrapp som gör det möjligt att röra sig i ett annat rum med någonting. Med en pinne, med en radiostyrd bil, med ballonger eller whatever. Den grejen gör de alltid. Och den är ju alltid, det it's a home run liksom. Jag tycker det är kanon. Det där tyckte man ändå, bra starten då typ. Men ja, det blev verkligen bara sämre efter det. Det är nog lite för att resten av storyn var ju mycket den här biten av andra stories. Där de då blir ovänner och ifrån varandra ett tag liksom. Men i den här så är det typ nästan hela filmen där det är så. Att i början blir de ovänner och sen så tjurar de på varandra i varsitt hörn hela filmen. Tills i slutet och bara, ja men vi får göra den här kuppen då typ. Och då är liksom, då är hela filmen redan varit tråkig typ. Då är det för sent. Det var ändå rätt kul att de tajmade ju hela kuppen till en låt som de önskade på någon sån här radioprogram. Just typ. Det. Ja, det var ju kanon också. Och sen så kommer han, programledaren, blir lite sur för att det var lite trafikmeddelande avbrott. Han bara, nej, nu spelar vi upp den därifrån vi var. Så sabbar det hela grejen. Det var ändå en rolig grej. Ja, ja, det var smart alltså. Det kändes ju dock lite inspirerat av typ Baby Driver, den filmen om ni sett den. Nej. För det är också att de typ, vad ska man säga, planerar hela sin kupp där efter typ en
låt som då de ska lyssna på typ. Det har de nog snott lite därifrån tror jag. Ah, ja, ja. Men det var ändå en nice del av, alltså typ så här, de kommer tillbaka till det sen igen i den sista kuppen också, att de tajmade hela kuppen efter en konsert som skulle vara samtidigt liksom. Så jag tyckte ändå de band ihop det snyggt liksom. Det är bara de här 90 minuterna i mitten som var rätt kassa. Så ja, resten av filmen helt enkelt. Det är så mycket man bara, jag såg den fan igår och jag har tappat så mycket redan typ. Amen, forgettable. Det gör ju varken från eller till typ om folk tycker illa om den. Alla tittar ju ändå. Alltså, det är klart det hade varit skitkul om det blev en klassiker för alla inblandade. Men jag tror liksom, hade den varit kanonbra, det hade inte varit så många fler som hade tittat egentligen. Man kanske har sett den flera gånger liksom. Men bara att stå i Jönssonligan och att det är de här namnen, det gör ju väldigt många nyfikna liksom. Mig inklusive liksom. Jag tror att om de gör för många sådana som bara blir floppar nu, så kommer det döda hela, alltså man kommer inte att nästa eller nästnästa film de försöker med sig på det, så kommer ingen att bry sig längre, för man vet att det kommer bara vara skit. Ja, efter vi såg denna så kollade jag på lite andra ens egna filmer. Och man har ju, jag tror att alla har ett lite romantiskt skimmer. För det är mycket i dem som inte skulle gå idag. Sen, de flesta har ett ganska bra tempo hela tiden. Att det händer hela tiden grejer och ja, men typ Vanheden säger kul saker och sånt. Så de håller, men det är liksom mycket, de är inte så bra som man minns heller. Det som jag ändå minns att de gamla gjorde bra, det var ju just att de hade ett bra tempo. Och de hade liksom flera karaktärer som bara funkade, som var roliga i sig, som bara spelade på varandra. Denna har ju liksom, den har ju inget av det som gjorde att den funkade. Ja, men det är som jag ändå nämnde tidigare, att den här dynamiken mellan karaktärerna finns inte alls här. Och det fattar man att det är ju skitsvårt att liksom hitta och liksom skriva sig till. Att, för att Vanheden till exempel känns ju så himla mycket som att det är Ulf Brunberg typ. Och det är svårt att hitta liksom tre personer som har en sån dynamik typ och kan få till det. Då är det bättre att försöka skapa någon slags ny dynamik med nya människor som verkligen kan vara de karaktärerna. Men då kan man inte kalla det för Jönssonligan. Eller man kan, men det kommer inte bli bra om man gör det. Problemet här tycker jag snarare är att det inte finns någon dynamik överhuvudtaget. För att huvudkaraktärerna är ju ifrån varandra hela filmen typ. Det känns nästan som att de hade någon så här, deras scheman passar inte riktigt, så vi får skriva om filmen. Så att de kan bara filma vissa dagar va, så att då får de vara ifrån varandra större delen av filmen. Eller någonting sånt liksom. Skulle man skriva en Jönssonligan-film så är ju själva kärnan i det, det är dynamiken mellan karaktärerna och hur de typ så riffar och gör dumma grejer liksom. Men det finns inte här, inte alls. Ja, men till och med den här alltså, actionfilmen, den förra Jönssonligan, den försökte göra det. Sen blev det ju inte samma sak ändå. Den förra Jönssonligan, den hade typ funkat som en sketch, typ en sån fake-trailer. Bara så här, det här är den här gritty versionen av Jönssonligan. 2 minuter lång hade funkat väldigt bra. Men inte en hel film, tack. Det är lite samma grej här ändå. Fast en annan typ av sketch. Hela den här setupen med att alltså, Finland ska bli en monarki. Det känns som liksom en setup för en sketch liksom. Ja, men det skulle kunna vara ett segment i typ så här grotesko i typ någon minut liksom, och sen går de vidare till nästa grej typ. Ja. Sen jag tänkte på det med Harry, att han har ingen karaktär i denna filmen eller ingen personlighet i denna filmen. Men jag tror ett problem är också att gamla Harry, största karaktärsdragen, det är att han är liksom alkoholist och tycker om att spränga saker. Så det är, nice grej. Kanske inte våga det liksom. 2020. Nej, men det måste man ju för att det ska funka. Alltså det är ju det som är problemet. Jag menar, även i den förra filmen så var det ju hans karaktärsdrag. Att han var alkis och sprängde saker. Det var liksom hela karaktären. Ja. Den grejen håller ju skitbra i de gamla filmerna. Alltså det är fortfarande kul vilka av det. Det är jättekul när han så här råkar bli inlåst i en lastbil full med öl. När han ska hålla sig nykter. Och bara vet att nej. Men de har liksom tagit bort allt sånt. Alltså, det finns ju noll sånt liksom, överhuvudtaget. Verkligen. Han känns verkligen så här hösäck. Så här dålig hållning. Det är den största karaktärsdagen. Ankan. Vanheden-karaktären. Han pratar ju liksom östgötska. Vanheden är så mycket Stockholm typ. De kunde bara tagit en random stockholmare från gatan. Ja. Som hade gjort det bättre typ. Precis. Och jag gillar Ankan. Jag tycker han är kanon jättemycket han gör liksom. Men han passar inte alls där liksom. Men sen samtidigt tror jag att om de hade försökt göra karaktärerna alldeles för lika de från gamla Jönssonligan, så hade det ju samtidigt blivit att bara, nej det är inte samma. Han är typ så här, han kan inte leverera detta och så här. Det hade blivit samma sak då tror jag. Så jag tror att de har varit lite låsta där, att oavsett vad de hade gjort så hade folk bara jämfört med de gamla filmerna. Bara, det här är inte min Vanheden. Det här är inte den jag vill se.
Så det jag tror de försökte göra var att vi går så långt ifrån det som möjligt så att folk inte kan säga någonting, men då blir det ett problem istället. Typ, liksom. Ja, men det är ju ett svårt uppdrag och liksom, man får komma och jämföra i och med att de gamla är så himla kända. Liksom. Så det, man får bara göra det bästa utifrån det. Men man kan ju säga att de lyckades inte. Alltså, jag hade inte varit emot att de förändrar karaktärerna heller om de har en bra annan idé. För där känner jag ändå att en grej som typ lilla Jönssonligan funkar mycket bättre. För då kan du ha samma karaktär, men du tar det som en helt annan del av deras liv, typ. Så får man lite mer frihet att göra andra grejer. Men där tror jag inte heller att folk jämför lika mycket med de vuxna versionerna. Att där kan de lite grann ändra karaktärerna lite och komma undan med det, just för att det ska vara barn istället. Ja, fast de är ändå ganska trogna mot hur karaktärerna är. Men det är mer i en så här barnsetting. Det är inte dynamit utan det är smällare. Det är inte öl utan det är hallonsaft. Lite sådana ja, grejer. Ja, så det blir ändå troget men ändå en... Det blir någonting annat. Men varje val de gör känns motiverat typ. Jo, men det fungerar bättre än vad det gör här. Jag skulle hellre kolla på en till Lilla Jönssonligan-film än den här typ. Ja, ja men de har mycket mer själ typ. Fan vad man saknar Wallenberg. Alltså att de inte hade liksom den verkligen buffliga... Det är typ den bästa karaktären i Jönssonligan. Skriftligt! Jag tackar jag. Det fattade såna tokiga grejer. Ja, eller hur? Det är perfekt så Kalle Anka und liksom. Ja, ja, ja. Det här blir mer bara för pajigt med hela Finlands grejen. Tänk att Wallenberg är typ så här, han är prisutdelare på Nobelfest. Henrik Dorsin spelar honom. Tal. Man kan ta så stock footage från Nobelfesten så här, man ser kungen. Ja, men alltså det är en genuint bra idé. Alltså, jag tror det skulle funka. Men jag tror det är för sent att göra det. Alltså. Det är verkligen det. Det är nog vill räta upp skutan nu. Alltså. Ja, jo. Då måste de ändra allting. Alltså. Det är ju... Jo, men då får man börja om från början en tredje gång. Ska de göra någonting mer med det så är det det de borde göra. Det är nog antagligen inte det de kommer att göra dock. För att har de etablerat detta nu så bara, ja, nu är det så här. Jo. Nej, men nu kan ju inte Henrik Dorsin byta roll. Alltså det kommer inte funka. Det hade varit alltså, weird alltså. Ska vi betygsätta möget? Det kan vi göra alltså. Nej, men det finns bitar som funkar. Jag uppskattar ändå mer ansatsen i denna än i den förra. Och samtidigt tycker jag ändå att den här actionfilmen var en bättre film. Där är det ju bara att den inte skulle kallas för Jönssonligan liksom. Ja, men verkligen. Då hade det varit liksom en helt okej heistfilm liksom. Men denna, den börjar göra flera saker rätt. Men misslyckas på de allra flesta av de sakerna försöker sig på. Liksom. Den får 4 av dig. Jag pendlar lite mellan 3 och 4. Det är så pass faktiskt. Men jag tror en svag 4. Väldigt svag 4. Alltså. Som du säger, Bas, jag kan ändå uppskatta ansatsen att försöka göra någonting som är mer åt det hållet som de gamla Jönssonligan-filmerna var. Men storyn är för svag för att det ska funka. Och att som jag nämnt flera gånger, dynamiken mellan karaktärerna finns inte där överhuvudtaget. Och det är typ det filmen hade behövt. Att man har lite så här banter mellan dem och att typ när de ska typ så här... Det är mycket sånt att de ska göra de olika kupparna så går det snett för att någon har gjort någonting. Och alltså typ så här, sådana saker var knappt med liksom. Och när det väl var med så var det bara... Typ. Vad ska man säga? Jag kan uppskatta ansatsen, men ni missade det typ. Liksom. Sikta rätt, träffar inte. Ja, ja men typ. Nej, men jag är inne på samma spår. Men det är också så att om man väl ska göra en Jönssonligan-film som ska vara ganska true till originalen, man ska försöka, man siktar på samma tonträff och så här som de gamla har. Att då känns det ändå som att man har valt ganska rätt gäng typ. Jag vet inte vilka liksom, andra som man känner till som skulle vara bättre lämpade på en sån grej. Reine Brynolfsson i alla roller. Man känner att de borde haft någon annan Vanheden och Harry. Ja, de borde ju haft det. Det borde ju verkligen finnas någon. De två hade kunnat vara med i filmen, men i andra roller kanske. Men det är ändå lite sjukt för Reine Brynolfsson är nästan med mer än typ, vad heter han, David Sundin som spelar ja, Harry. Ja, 100%. Det är faktiskt sjukt. Det är helt sjukt. Faktiskt. Och han är ju liksom, det är inte så att han, alltså han är ju väldigt känd. Han är ju en av de största skådisarna. Sverige som lever. Så det är konstigt att han liksom inte är med på affisch. Eller så här. Jag ska ge en 3 då. Jag ska sänka det här lite alltså. Nej, det är synd. Men man fattar ju också att, som ni sa, att man gillar ansatsen och man har all respekt för att det är ett fett svårt uppdrag att plisa alla med en sån här film liksom. Det är ju stort sett omöjligt liksom. Så de försökte ändå på rätt sätt, men det lyckades verkligen inte. Tyvärr. Det var allt för den här videon. Vill du vara med och rösta fram filmerna som vi ser i Filmsnack och kanske Biosnack när corona börjar lägga sig lite mer,
så kan ni spana in vår Patreon-sida som finns länkad i beskrivningen. Så ja, det var allt för idag. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då! Ha det gitt!